Då går vi vidare i lektionsserien om kriminalstatistik. Misstänkta personer har vi kommit till och jag kommer här komma in både på den kategorin som heter misstänkta personer men också den kategorin som heter handlagda brottsmisstankar. Mycket som är lika mellan dem, det finns vissa saker som skiljer sig åt som jag kommer att prata lite grann om. Först och främst, det vi har tittat på tidigare har handlat väldigt mycket om att initialt där med anmälningsstatistiken kanske mäta antalet brott som sker i samhället på något sätt, trots att det finns massa risker med det som jag har pratat om som vi får återkomma till senare också. Men ändå på något sätt få en indikation om antalet brott i samhället. Och sen också hur det här har processats i de olika brottsutredande myndigheterna, i handlagda brott och i personer lagförda för brott. Vi får någon slags generell bild av brottslighet genom att studera det här. Trots att det är jättesvårt att utifrån det dra några säkra slutsatser som jag har pratat om. Ibland kan man vilja titta mer på gärningspersonerna bakom brotten för att förstå vem, vilka kategorier av människor är det som i högsta grad kan anses begå den här olika typer av brott. Och då kan statistik över misstänkta personer vara intressant att studera. Så lite kort om det. Återigen, det finns väldigt mycket mer att lära sig genom att till exempel gå in på bra.se, Brottsförebyggande rådet, och läsa deras sammanfattningar där man kan få mycket information om statistiken men också hur den ska tolkas och hur den är tänkt att användas. Jag kan visa det sen. I den här kategorin misstänkta personer så har vi straffmyndiga personer, det vill säga över 15 år, som av polis, åklagare eller annan brottsutredande myndighet misstänkt för ett brott. De är misstänkta för brott och där ett beslut har fattats som innebär att ärendet har avslutats under året. Det kan vara lagföringsbeslut som vi pratat om innan eller nedläggning. Till exempel att nej men det finns inte bevis nog som leder till fällande dom. Men det man ska ha med sig det är att det är ändå så, trots att man kommer fram till att lägga ner ett ärende och alltså inte leder till lagföring, så har personen varit skäligen misstänkt. Och det är ju en relativt hög misstankegrad, vilket betyder att de brottsutredande myndigheterna har ändå ganska mycket på fötterna för att det är den här personen som har begått den här gärningen. Det är inte ställt utan rimligt tvivel i alla lägen, för att det är då vi har ett lagföringsbeslut. Men det kan, eller det är då vi har till exempel en fällande dom från tingsrätten. Men även om man har lagt ner det här i brist på bevis så har det funnits en skäligen misstänkt. Och vad ska man då tänka på när man tolkar den här statistiken? Jo, men just det, att det är inte ställt utan rimligt tvivel att det är den här personen som har begått det här brottet, i alla lägen i alla fall. I den här statistiken så finns det också många som liksom har avskrivits från det här. Så, och i juridisk mening då inte har begått det här brottet. Men ur en statistisk synvinkel så kan det ändå vara intressant att studera den här gruppen eller de här människorna för att de har ju varit skäligen misstänkta för ett brott. Som ju är en relativt hög misstankegrad. Här har vi ett diagram. Ni kan hitta det här på Brås hemsida, Brottsförebyggande rådets hemsida. 2017 någonstans mellan 150 och 200 000 som har varit skäligen misstänkta för att ha begått ett brott. Om vi då går vidare till den kategori som kallas för handlagda brottsmisstankar så har vi också personer, samma sak här faktiskt, det har jag inte skrivit ut, som är straffmyndiga, det vill säga över 15 år, som har varit skäligen misstänkta, återigen, för ett brott och där ett beslut har fattats som innebär att ärendet är avslutat. Lagföringsbeslut eller nedläggningsbeslut. Än så länge allt lika. Men om vi tittar på det här diagrammet så ser vi att 2017 som vi hade där föregående så var det mellan 150 och 200 000 som var misstänkta, skäligen misstänkta för ett brott. Här har vi betydligt fler, över 500 000, över en halv miljon. Och då kan man ju fundera på vad beror det på att det är fler handlagda brottsmisstankar än misstänkta personer?
Fundera lite grann på det. Pausa om ni vill. Jag har en liten teori här. Då går vi in på den teorin som är en teori som jag inte hittar på själv, utan den bygger ju såklart på Brottsförebyggande rådets beskrivning av den här statistiken. Om vi börjar med handlagda brottsmisstankar så skriver de så här om handlagda brottsmisstankar bland annat. Flera brottsmisstankar som har handlagts under samma redovisningsperiod kan gälla en och samma person. Vi ser skillnaden då mot misstänkta personer och handlagda brottsmisstankar är att i statistiken över handlagda brottsmisstankar så räknas då varje brott för sig. Som ett exempel så kan vi ta om jag misstänks för 10 fall av misshandel under ett och samma år. Så räknas det som 10 handlagda brottsmisstankar i den kategorin. Medan i kategorin misstänkta personer så kommer jag bara räknas en gång. Det här är då också ett citat från Brottsförebyggande rådet där de beskriver kategorin misstänkta personer. En person kan vara misstänkt för flera brott under redovisningsåret, precis som jag sa nyss. Men i statistiken så redovisas dock en person bara en gång per brottstyp som han eller hon har misstänkt för under året. Så där ligger ju då rimligtvis skillnaden mellan den här siffran på drygt en halv miljon och den här siffran på någonstans 150-200 000 däremellan. Sådär. Vi går in på Brottsförebyggande rådets sida här igen. Som jag har sagt innan, läs gärna de här sammanfattningarna. De är superbra. Kan uppfattas, som jag sagt innan, svårlästa. Men man får jobba med texten, slå upp ord som man inte förstår och så vidare. Innehållsförteckningen säger oss ganska mycket. Vi kan få lite sammanfattande huvudresultat. Vi kan få beskrivning av statistiken, vad statistiken ska användas till och så vidare. Massa spännande information. Vi kan också här på Brås hemsida plocka fram egna tabeller. Vi kan titta på 2017, hela landet. Nu är vi alltså på den kategorin som heter misstänkta personer. Då får vi upp, förhoppningsvis, om mitt Excel vill vara med. Där. Massa information. Till exempel så kan vi se åldrarna. Vad kan vi utläsa av det här? Vill vi ha en ålderskategori här på 5 år så får vi lägga ihop den och den. För att sedan kunna jämföra då med de andra kategorierna här. Kan ju vara spännande av många anledningar att studera ålder på de som misstänks, som är skäligen misstänkta för brott under ett år. Vi kan också bryta ner det då per brott så vi kan se vilka brott är det vanligaste att man misstänks för som 15-åring till exempel. Om vi har fullbordat mord, dråp samt misshandel med dödlig utgång till exempel så har vi 4 stycken i den kategorin. Om vi lägger ihop alla de här så hamnar vi ju på 20, 20, 60, 70, ungefär 80, 80 misstänkta personer för ett fullbordat mord, dråp samt misshandel med dödlig utgång under ett år. Medan vi i kategorin, eller i ålderskategorin 21 till 24 har 59 och så vidare. Kan ju vara spännande ur många anledningar att studera som sagt var om det skiljer sig mellan olika brott här. Så vi tar och gör en likadan vad gäller handlagda brottsmisstankar. Kanske ska säga någonting där om den här kategorin. Den är lite speciell och vi kommer in på den snart. För vad gäller mord och den här allra typ, den här typen av grövsta brottslighet med dödlig utgång så är det så att många ärenden anmäls
inom den här kategorin. Men väldigt många ärenden avskrivs sen också som att personen har dött av naturliga orsaker. Men det kommer jag till ett senare tillfälle sen. Vi plockar fram en statistik, eller ja, en tabell för 2017 också för handlagda brottsmisstankar. Här ser ni att vi kan göra en indelning på åldrar om vi vill. Men vi väljer att titta på alla. Återigen, en utredning, en undersökning börjar med en bra fråga. Så att vad ni ska använda för statistik beror helt på vad det är för fråga ni ska utreda. Och frågan är viktig att man jobbar mycket med. Här hade vi då den här högre siffran, antalet handlagda brottsmisstankar, drygt 500 000. Här kan vi också få fram då vilken typ av handläggning som det här har handlat om. Och då liknar ju den statistiken mycket den kategorin som vi kallade för just handlagda brott innan. Här har vi liksom åtal, strafföreläggande, åtalsunderlåtelse och så vidare. Ja, massa information ni kan få fram. Spännande va? Och glöm inte det där att om det står en liten siffra efter som här, handlagda brottsmisstankar, står det en etta. Scrollar vi längst ner här så kommer vi få en förklaring till vad de här begreppen betyder. Det om det. Då har vi kommit igenom också de kategorierna som handlar om misstänkta personer och handlagda brottsmisstankar.